Hej guys och välkommen till en ny vlogg. Vi är på väg till fucking Ullared. Alltså jag är så jävla taggad som ni förstår. Jag ska kolla på, jag vet inte ens vad jag ska kolla på. Joel hörde av sig och bara, gud du måste köpa något till mig. Jag bara, men du kan få till Hello Kitty toapapper. För de har jättefint rosa Hello Kitty toapapper. Så att det kan vi leta efter. Alltså guys, kan ni fatta Ullared? Alltså jag är så obeskrivligt taggad. Jag orkar inte sminka mig i morse. Alltså jag har precis lagt på ett halvt ansikte ish. Och nu är det bara lite highlight kvar. Och sen är vi redo för Ullared. Jag och Safira har käkat och frukost. Så att jag ska tvinga Annes att stanna någonstans. Så att vi kan köpa någonting. Och jävlar. Vi har redan gjort vårt första stopp. Och Amir måste ha frukost. Dock vet jag inte vad vi är. Okej guys, har de något? Något ätbart? Vad fan då? Safir. De hade ju typ ingenting här. Alltså guys, den här kiosken, fy skäms, de hade inget aktuellt för 5 öre. Alltså inte ens lite. Och ni borde veta, jag är inte den som är kräsen. Så att när jag säger det fanns inget, då fanns det inget. Så att vi ska köra till något annat ställe, alltså så nära som möjligt, och handla frukost där. Och sen är det gasen i botten till Ullared. Klockan är redan 12, så att det blir en sen frukost. But whatever. Tydligen vara i Halland och vi ska in på ICA Maxi. Alltså vi har inte hittat något så här lämpligare att handla frukost på. Jag menar, ICA Maxi känns här lite för stort liksom. Vi ska ju bara ha något litet. Men finns det inget annat så då blir det ICA Maxi. Och alltså nu vill jag bara framtulla det. Ödet vill ej att jag ska få någon frukost. För att vi har inte hittat någon så här färdig macka in alls. Men det finns ett café här utanför. Här guys ska de ha någonting i alla fall. Alltså annars vet det fan. Jo, men här ser det ut att vara lite... jo men lite grejer finns ju. Nu är vi framme vid Ullared. Hur taggad är du på shoppa? Jag är så taggad. Alltså jag är skittaggad. Jag vet inte riktigt vad jag ska, alltså jag vet inte om jag har någonting så här jag verkligen ska leta efter, utan Ullared är allt. Oh, det var lite blött här. Ullared är allt, kostar ingenting, så det, jag känner liksom att det man ser och vill ha, det tar man. Ska du leta efter något, Safir? Vad jag ska leta efter? Alltså om det är något speciellt du är på jakt efter. Jag tror att jag vill ha en sån här Gorillapod för iPhones. Ja. Men det kostar typ 300 att köpa en äkta. Då går jag hellre att köpa en äkta. Ja, fett värt. Annes, ska du leta efter något? Här är kameran. A sugar daddy. Varför pratar du? Bitches, vi är officiellt inne på Ullared. Hej. Var det här allt? Vi åker hem. Hey guys, vi är inne på Ullared nu. Vad vill du ha? Den här. Oh my god, vilken look. Wow. Det är som du är redo att bruncha med damerna. Ja. Gorgina. Serving looks. Oh gud. Jag vill ha såna här och kryta runt halsen som en fransk bög, va? Vart har de roliga saker? Jag vill se så här konstiga grejer. Va? Jag vill se some weird shit. Ah, I wanna see some freaky shit happen right here. Jag vet när det kommer crazy shit. Nej. När man kommer till godiset. Ah, finns det galna godisar? Jag gillar dem allt här. Men jag vet inte, jag kollar inte på the show. De har smaker du aldrig haft på tungan för. I don't believe that. Guys, kolla vad snygg. Alltså jag tänker om man har den här till alla Kylie läppstift. Anne sa att det inte var en bra idé för att då ser man dem inte. Men jag tänker att den här var ändå jättefin. Och här kan man, ja! Och här bredvid kan man ha hennes läpphennor. Eller? Jag är jättetokig. Alltså det här ser ut som smink, okej, om du typ hade paperwork och typ... Rasist. Guys, jag hittat massa snygga skal och jag tänkte... Vad vill vara för något? Annes behöver också. Alltså jag är sugen på det här. Som, men, fast jag kan inte ha två, vem bryr sig? En sån. Den här var fin också. Eller? Fan vad snygga skal de har. Seriöst. Okej, en sån ska jag ha, 100%, och sen måste vi hitta en till. Vi har kommit till köksmaskinen nu och jag har lovat min lillebror Safe, han följde inte med idag förresten, att han ska få en kaffekokare av mig. Men, vart har de sånt? Där. Safir, jag ska köpa kaffekokare till er. Jag lovar Safe. Där ser jag en billigt, den tar vi. De har en för 189, en för 199. Okej, vilken är snyggast? Ska jag välja vilken som är snyggast? Ja, så antingen den. Eller... Nu har vi kommit till inredning, roligaste... Åh! Oh.
Den här runnit ut sådär, ja. Nej, jag skojar. I wish. Vi vill informera våra kunder om att vi har korta... Vad fint. Är den riktig? ...våra kassor för endast kortbetalning. Är den riktig? Men det är ju en kals. Jo, det är en korall. Korallen är betalt på att ta ut för att man ska sälja den. Det står ju korall på. Ja, men det är... Va? Men den här känns jätteäkta. Nej, det här är ju liksom paper mache. Ja, eller inte, man bara skojar. Vad vet ni om sånt? Kolla, de har så gushiga saker. De har liksom en tvättkorg i marmor. Eller alltså inte riktig marmor, men ni fattar. Alltså jättemysigt. Åh, mysigt. Vad kacklar ni om? Du är emojis. Det är sant. Ge mig en av varje. Nej, jag skojar. Ah, Amir, det här är vänta, du. Vänta, Anna, ställde du precis i ordning då? Amir, twink emoji. Vad obehagligt. Alla ni som har frågat vart min lampa kommer ifrån, det är faktiskt den här jag har. 499 kostar den, 50 cm. Sen finns det en liten mindre bredvid, om man inte vill ha en stor. Den är 30 cm och kostar 299. Sister, sister. Hallå, ni måste ju testa dem. Men, Så. Alltså, du är ju så fierce. Alltså, ni är så roliga. Okej, vad är jag då? I'm the bad sister. Du är... lite smågullig. Not here, nice. Nocco för 16 spänn. Bitch is taking two. Oh my god, guys. Vi har kommit till doftljusen. Alltså, jag lever för doftljus. Så att vi ska nog kunna hitta någonting. Den saken är klar. Där borta var de lite finare. Safir, hittar du någon nice? Det luktade import. Luktar de inte goda? Nej, luktar inte goda. Luktar på den. Alltså, den luktade inte gott. Men jag tänker citron. Fast jo, den går ju att tända. Ja, fast det finns båda. Så det är bara dumt att köpa en. Men jag känner, ska man köpa doftljus för 60 spänn? Man kan ju inte gå och tro att det ska dofta typ såhär Voljuspa, Yankee Candle. Alltså då luktar det ju 60 kronor. Typ. Nej. Jo. Okej, jag ska visa dig. Kolla här. Vi går lite så hitåt. I believe in you. Du får hitta något bra. Okej, jag ska hitta något. Men måste vi gå förbi alla då? Ja, men kolla. Här. Skitgård. Det här var den äckligaste hittills. Hittar du något god? Varför luktar alla de här äckliga? Ja, alla luktar verkligen typ bajs. De här hade jag typ kunnat köpa bara för dekoration. Alltså de här är ju, kolla, när de här. Alltså det är ju en rip-off på Voljuspa. Det är riktiga kopior verkligen. Men de är jättefina. I don't care, I'm a broke bitch. Ja, nej, men de är jättefina. Hur luktar de? Luktar de okej? Ja, de luktar OK. Den här luktar verkligen tvättmedel. Ja, vänta, men jag gillar dem. Få lukta på den. Åh, nej, men gud. Vänta, hur kostar de? Den var typ okej. Det var. Guys, hittat en ny väska. En skitfin. Yes! Kolla, den är jättefin. Och det är så här, man får plats med jättemycket. Cool. Och här finns ett ytterfack. Wow. Kan man bäckna i orten? Hallå, jag har inte sett dem här på skit länge. Kommer du ihåg när de var hypade? Typ så här popcornkryddor. De fanns ju överallt förut och nu ser man typ alla dem. Vad är det här för smak? Sour cream and onion. Den här är faktiskt goda. Så vi har hittat lådor med Milka choklad. Och jag som kommer från Österrike, Milka choklad är det enda aktuella. Det här är 1000 gånger vildare än Marabou. Här har de en triple, alltså ser ni att det är 3 olika smaker. Vilt, busigt. Annars, vad har du hittat? Choklad. Oh, choklad. Och jävlar. Triple. Kolla, det är typ så här Kosamu-choklad. Men hallå, jag vill också ha en sån. Ta den. Nej, men tar du. Ta. Okej då, om du verkligen tvingar mig. You gotta listen up, there's not a thing that I can't get from you. Guys, vi måste hitta toalett. Jag håller på verkligen på att kissa på mig. Alltså, jag är jättekissnödig. Vi ska till vänster här framme. Var du hittat? Alltså, Nutella and go. Alltså, ja, de där små. De är fett goda faktiskt. De här är så jävla aktuella. Alltså, det är de faktiskt. Alltså, lätt att jag ska lägga ner 10 stycken. Okej, 4. Jävla vad gott. Alltså, nötkräm, godaste som finns. Nej, men... Vad fan skrattar du? Alltså gud. Är det någon från Ullared som ser den här vloggen? Ni måste fixa belysningen på toan. Alltså det här är inte vloggvänligt. Ännu mindre selfievänligt. Vi försökte få ner Safiren där, men... I'm not that big. Ska vi ge dig ett sista försök? Make it work. Alltså, I'm not that bad. Safir, kom igen. Där klarar du.
Vänta, den är det var en jul. Vänta. Har du en jul? Ja. Här får jag din hand. Vad? Alltså, stackar. Upp. Brett ut i benet. Ja, min hip. Gick höftkulan upp. Vad gör du? Noll, vi är på letar efter restaurangen, för jag förklarar precis för killarna att du inte är på IKEA utan att gå på IKEA-restaurangen. Och du går inte till Ullared utan att gå till Ullared-restaurangen. Så att nu måste vi bara hitta vart den är, för att det är så jävla, alltså fan, det är så stort där, man hittar ingenting. Jag såg, för ett tag sedan såg jag faktiskt här restaurangskylten. Men I don't remember where it is. Vad fan är klädd? När vi var på G så såg jag en skylt restaurang. Ja visst. Alltså guys, hur gorset inte är. De har liksom ett parkeringshus för vagnarna. Safir, kom ihåg att vi står på nummer 2. Alltså där är ju bara så gulligt. Så, gå och äter. Nu är inte jag supersugen på mat, men jag ska se om de har något fyrk här. Typ, alltså något så här caféaktigt. Så vi är framme i restaurangen, så vi ska se om vi hittar något smaskigt. Det blev, vad blev det? Alltså det roliga att jag vet inte vad jag har tagit. Det såg jättegott ut. Så jag bara plockar, jag antar att det här är äppelpaj med vaniljsås. Ingen aning, men det var rosa och fint. Hallonmos och vaniljmos med crisp. Vad sa du? Hallonmos och vaniljmos. Inte mos, vad heter det? Mos. Och du har tagit? En halv dime tårta, jag fick den så här. Ja. Vi är på väg till kassan nu, så att räkna med att stå i kö ett tag. Alltså guys, det regnar. Ser ni vad vilda outfits vi har fått? Snappar. Work. Alltså work. Work. Alltså guys, jag vet inte om ni ser hur mycket det regnar, men jag börjar liksom bli rädd. Jag tycker det var obehagligt. Jag behöver kanske inte säga att vi är på väg hem i alla fall, men... Fortsätter det så här, så kommer det nog ta ett tag. Där, det ska tanka. Alltså, nej. Men gud, vad gör du? Kan du inte tanka din egna bil? Du ska ta någon av dem. Diesel? Ja. Nej, vadå diesel? Ja, men jag har diesel. Det är sant. Så guys, den riktiga anledningen till varför vi stannar här är för att min mobil har 1%, så att jag ska köpa en laddare till hans bil. För att hur han inte kan ha en laddare i bilen, alltså, jag förstår verkligen inte. Så vart har man sånt då? Men vart har man sånt? Äntligen guys, vi köpte en laddare, så att ut med den, tror jag. Och sen in med den. Oj, shit, jag bara blinkar. Alltså så jävla länge som vi har suttit i kö nu. Alltså ni förstår, hur länge har vi suttit i kö? Jag tog en timme. Alltså minst en timme har vi bara suttit och liksom krypt och krypt. Annes har liksom, vad heter det, kramp i benen för att det går så sakta. Och precis nu när jag började vlogga så släppte det. Jag kan inte vara gladare, alltså. Finally. Vi hörs här. Okay, bye. Nu har jag chillat hemma en stund och precis redigerat klart det jag filmat hittills idag. Så att imorgon när jag vaknar, då har jag liksom inte lika mycket arbete att göra, utan då kan jag bara liksom redigera det sista jag filmar på kvällen i och med att allt annat är klart. Annes och jag har bokat bord på en restaurang ikväll. Annes, han vill vara på Ullared. Jag märkte under redigeringen, jag bara gud, alltså Annes fick liksom ingen presentation. Jätteoförskämt. Det är en kompis till mig som jag har känt i 4 år, 3. Alltså det är någon jag känner bra, någon som liksom I like. Och vi ska till Pinchos. Jag frågade honom så här, vad händer ikväll, ska vi ut och käka någonting? Så bad jag om tips och han bara Pinchos. Jag bara, men gud, det finns väl inte här. Men det finns det. Alltså Pinchos har jag bara varit på i Göteborg och det var amazing. Jag älskar det här nya med att du beställer maten via en app och så bara liksom kommer maten sen. Deras drinkar är out of this world. Alltså nej, men Solero-drinken kommer precis att tänka på. Den ska jag ikväll, den är helt sjuk. Men jag tänkte att jag ska sminka av mig, för att när man sminkar sig i en bil som rullar, alltså,
det blev inte så jättebra om vi säger så. Så jag känner att vi sminkar av mig och lägger på nytt helt enkelt. Och till alla er som har problem med att få bort liquid lipstick, sån här flytande som blir matta, jag kör ögonsminkborttagning. Inte bara Sephoras, utan all ögonsminkborttagning jag har testat funkar jättebra att få bort matta läppstift med. Ibland brukar typ så här sminkborttagningsservetten, de brukar vara lite för svaga. Så att jag brukar bara liksom... Klar. Sen måste vi självklart bort med ögonen. Det sköna är att jag inte har någon mascara idag. Jag har ingen ögonskugga. Jag glömde till och med att lägga concealer faktiskt. Så att det kommer ju gå jävligt fort och smidigt att sminka av mig idag. Den saken är ju väldigt klar. Alltid när jag är klar med ögon och läppar så tar jag en servett. Och jag kör alltid, eller oftast, Sephoras egna. Dock såg jag att de har börjat med dofter på dem. Så att jag kör kokos nu. Och... jag tror ni liksom, jag behöver förklara, okej, jag tror ni förstår hur man tar en sminkborttagningsservett. Och alltså jag älskar att lukta på dem, just för att de doftar kokos, så jävla nice. Nej, men jag känner verkligen att jag ville sminka om mig och bara liksom, alltså ska man sätta sig på en restaurang, liksom äta bland mycket folk, då vill man inte sitta med så här smink som är en hel dag gammalt och så här, nej, så är helt glansig och äcklig och nej, usch. Så att... let's fix this. Höger här. Va? Vi är nästan... men jag med höger i korsningen uppenbarligen. Okej, okay, förlåt. Alltså jag och Annes... vad gör du? Men va? Alltså... jag och Annes i kombination förare och vägledare. Inte den bästa. Men det blev lite stressigt. Jag kan inte prata. Det blev lite stressigt med tid hemma. Men jag har bytt om, sminkat mig och vi är på väg till Pinch. Alltså jag är jättetaggad. Måste ha jävla god mat där. Alltså... hoppas vi kommer in. Va? Hoppas vi kommer in. Här är vi positiva. Men, saken är den att vi bokade bord. Bord? Vi bokade... varför kan jag inte prata? Vi bokade bord 21.00 och klockan är 21.23 och vi ska parkera och... oh, det regnar, skitjobbigt alltså. Var är Karoli? Men hallå, här får bara bussar köra. Nej, kör fram. Guys, maten var sjukt god, drinkarna ännu godare. Vi har stannat vid en mack nu och ska tanka. Men jag tänkte avsluta här så att vi syns imorgon. Bye!